detta kort hör ihop med ett kort som det står nummer 1 uppe i hörnet. Tack för ett bra program. Hälsningar Christer Borg, Talmudskolan 7B, Charlottenberg. Hej! Jag har fått alltså flera kort här ifrån Charlottenberg, klass 7B. Det verkar vara riktiga fans till Liv i luckan. Det är jätteskoj här. Daniel Karlsson har ritat här, tycker Liv i luckan är bra. Och Anna Dahlman i Helgeboda i Värmland. Och Jeanette och Jenny och Irja. Och ja, en massa helt enkelt. Håkan och Joakim Mann. Det är jätteskoj att få de här. Sen har jag fått också lite sent svar från Norge här på en uppgift som skulle varit inne för flera dagar sedan. Det är Ingvild Risvik i chatten och Atle Hauge. Era svar kommer lite sent alltså, så att ni får, ja, det är en risk att ni inte hinner vara med helt enkelt om ni är så sena och skickar iväg svar. Tyvärr, det är så om du bor långt borta i Norge. Så nu har jag fått här från Johan Nylund någonting som jag inte riktigt förstår. Det står, om jag vinner vill jag helst ha vinst nummer 1 eller nummer 3, min storlek är 150. Och jag vet inte ens vad det är för tävling som du... Och så är det något konstigt med siffror här och bokstäver. Jag vet inte riktigt vad det är för tävling. Jag ska se om jag hittar någon tävling som passar till det här svaret. I så fall så ska du få någonting av de här priserna i storlek 150. Vi säger det så länge. Vad annars? Pirjo Borg i Pajala tycker att det är bra för att alla talar så tydligt. Det är roligt att höra. Och Conny, 6 år, har ritat en tomte. Det är roligt att få. Och så har vi fått en god julhälsning. Alla som gör julkalendern från Sofie Nej, det blir ju Åtvidaberg. Hon tycker jag ska ta på mig det här glittret nästa Lucia. Tack ska ni ha för det. Ni är välkomna att skicka in mera brev. Ni måste inte, men det ska ju få brev. Nu ska vi titta på dagens avsnitt av kalendern. Idag har vi 2 ganska långa historier. Bägge 2 är lite spännande och med väldigt lyckliga slut. Men vi kan väl leka kungafamilj själva. Jag är väl ganska lik kungen, va? Och du lilla Agneta, du får vara prinsessan. Men skärp dig, så liten är jag inte. Jag är 14 år. Det är ett uttryck, lilla gumman. Så, nu ska vi fika och provsmaka pepparkakorna. Kom nu, prinsessan, kom nu. Lägg av. Vänta nu tills jag har tagit fram. Så. Ovanligt goda. Vadå ovanligt goda? Jag hämtar bara i år.